Hej och välkomna till dag 125 i A2-nivån. Idag ska jag ta upp ganska många adjektiv. Jag tänkte att jag tar upp så många adjektiv som jag nästan har kvar på A2-nivån. Jag tänkte börja med lite hur man beskriver hår. Man kan säga att hon är ljushårig. Jag är kanske ljushårig, inte riktigt. Man kanske ska vara lite mer blond. Sen kan man vara mörkhårig och rödhårig. Man kan även säga att man är ljushyad och mörkhyad. Hy, det är det här. Det här är min hy. Så ljushyad och mörkhyad. De böjs ljushårig vid n-ord, ljushårigt vid ett-ord och ljushåriga vid pluralord. Ljushyad vid n-ord, ljushyat vid ett-ord och ljushyade vid pluralord. Alltså, är inte det lite svårt att säga? Först har ni ett u, ljushyad. En riktig kluring. Lite lättare att säga mörkhyad än ljushyad. Jag fortsätter med färger. Man kan säga att en sak är gräddfärgad. Grädde är ju nästan vit fast lite gul också kanske. Och gräddfärgad, det är ungefär den här färgen. Man kan säga att någonting är guldfärgad, silverfärgad, rödfärgad. Vid n-ord så säger man gräddfärgad. Vid ett-ord säger man gräddfärgat. Och i plural säger man gräddfärgade. Ett annat ord är gyllene. Himlen kan vara helt gyllene. Då är den nästan guldfärgad. Och gyllene ser likadant ut både vid n-ord, ett-ord och plural. Lysande är samma sak som gyllene. Vid n-ord säger man lysande, vid ett-ord säger man lysande och vid plural säger man lysande. Det här var en lysande idé. Det betyder att det är en helt fantastisk idé. En synonym är briljant. Det här är en briljant idé. Vid n-ord säger man briljant. Vid ett-ord säger man briljant. Och vid plural säger man briljanta. Lysande och briljant. Synonymer för någonting som är riktigt bra. Ett ord som jag har haft förut är lätt. Lätt kan ha två betydelser. Det kan vara lätt, motsatsen är svår. Det här var ett lätt prov. Det kan också vara lätt, motsatsen är tung. Det här var ett lätt brev. Vid n-ord säger man lätt. Vid ett-ord säger man lätt och vid plural lätta. Söt. Söt kan betyda att man är fin, nästan vacker. En söt flicka. Ett sött barn. Söta barn. Men söt kan också betyda att det smakar socker. Godis är sött. Det här var en söt kaka. Jag tycker om söta saker.
Torr är motsatsen till våt. Det är viktigt att ha torra strumpor för att hålla sig varm om fötterna. Det heter torr vid n-ord, torrt. Man binder ihop r och t så att det nästan låter torrt, torrt vid ett ord och torra vid pluralord. Ett motsatsord är våt. Det heter våt vid n-ord, vått vid ett ord och våta vid pluralord. Det är alldeles vått på golvet. Är det någon som har spillt vatten? En synonym till våt är blöt. Blöt, blött och blöta. Mina strumpor är alldeles blöta. Mitt hår är blött. Det har inte torkat än. En sak som är vanlig förekommer ofta. Det ord som jag ska ta upp idag är ovanlig. I svenskan så sätter vi ofta o framför för att få motsatsordet. Ovanlig, det är något som inte är så ofta. Det här är en ovanlig fågel. Den ser man inte så ofta. Det heter ovanlig vid n-ord, ovanligt vid ett ord och ovanliga vid pluralord. Rak. Jag har rakt hår. Det här är en rak väg. Rak betyder att någonting går så här. Inte så här. Det heter rak vid n-ord, rakt vid ett ord och raka vid pluralord. Det sista ordet för idag får bli lat. Om man är lat så orkar man inte riktigt göra saker. Man föredrar kanske att göra ingenting. Jag är lärare och jag har många elever som är lata och smarta. De är smarta, lär sig snabbt, men de liksom orkar inte riktigt med. Det heter en lat pojke. Vid ett ord är det ett sånt här ord som, ja vad heter det för något? Heter det ett lat barn, ett latt barn, ett ladt barn? Frågetecken på den. Googla får ni se att det är svårt att hitta hur lat ser ut vid ett ord. Men vid plural säger man lata. Jag kör en repetition på de här adjektiven. Gräddfärgad, guldfärgad, gyllene, ljushyad, mörkhyad, ljushårig, mörkhårig, rödhårig, lysande, briljant, lätt, ovanlig, rak, söt, torr, våt, blöt och lat. Jag tror inte att ni som tittar på mina filmer är lata. Ni jobbar väldigt hårt med att lära er svenska. I första kommentaren till den här filmen här nere ligger manus till den här lektionen. Det finns undertexter på väldigt många språk. Om ni har någon i er närhet som behöver lära sig svenska, så gå med i min Facebookgrupp Svenska för nyanlända.
där håller jag på att översätta hela 5 ord per dag A1-nivån till olika språk. Jag kommer lägga ut pdf-er i den gruppen så fort jag hinner översätta. Det tar lite tid. Vi ses i nästa film. Hej då!